Hur du kör manuellt. Att köra manuellt betyder att du behöver växla själv. Det krävs träning för att göra det, för att körningen inte ska bli ryckig. Och i den här videon kommer vi att ge några tips på hur du kan lära dig att köra manuellt och mjukt. Det finns 3 pedaler i en manuell bil. Den längst till höger är gasen. Den i mitten är bromsen. Och den vänstra pedalen är kopplingen. Kopplingen gör att motorn och hjulens axel är anslutna med varandra. När kopplingen är nedtryckt bryts anslutningen och motorns kraft förs inte vidare till däcken. I regel kan man säga att de lägre växlarna används för att komma upp i fart, medan de högre växlarna främst används för att hålla farten. Låt din högerfot sköta gas och broms, medan vänsterfoten endast fokuserar på kopplingen. Hur du håller i växelspaken. Har du en bil med en klassisk växelspak och inte en när du växlar genom att trycka eller vrida på en knapp, kan det vara bra att tänka på hur du håller i växelspaken för att undvika att lägga i fel växel medan du kör. Greppa växelspaken stadigt uppifrån och inte från sidan eller slarvigt med bara några fingrar. När du ska starta är det viktigt att hålla i bromsen så att bilen inte börjar rulla. Hur du startar och kör iväg med en manuell bil. Tryck ner kopplingen och bromsen innan du startar bilen. Lägg i ettans växel och gasa lätt samtidigt som du försiktigt lättar på kopplingen. Om du släpper kopplingen för snabbt utan att ge gas så kommer du att få motorstopp. Men om du ger för mycket gas innan du släpper kopplingen så kommer bilen att varva. Försök därför att hitta en bra balans mellan gas och koppling. Det här momentet är grundläggande för att starta bilen, men det kommer också att underlätta för att kunna växla på ett smidigt sätt under körningen. Så se till att träna tills det sitter. Om det är första gången du ska köra en manuell bil är det första steget att lära sig att hitta dragläget. I många nyare bilar räcker det med att släppa kopplingen långsamt så att bilen börjar rulla för att känna dragläget. Det avgörande momentet när du ska starta en manuell bil är att möta koppling och gas för att få en smidig övergång. Det vill säga att du gasar försiktigt samtidigt som du långsamt släpper på kopplingen. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Att veta när man ska växla. När man ska lära sig att köra en manuell bil bör man veta när man ska växla upp och ner, vilket är olika från bil till bil. Därför är ett bra utgångsläge att kolla på varvtalen. Den mätaren hittar du oftast till vänster i din instrumentpanel. För att inte riskera att få motorstopp bör du inte ligga på ett varvtal under 1000. Du vill heller inte ligga över 3000, för då släpps mer gifter ut eftersom att katalysatorn inte hinner rengöra avgaserna. När varvtalen är mellan 2500 och 3000 kan du växla upp och ner runt 1300 till 1500. Med övning kommer du att kunna höra hur motorn ökar i varv och därmed lära dig när det är dags att växla upp. För att köra miljövänligt vill du ligga på en så hög växel som möjligt. Du kan lära dig mer om miljövänlig körning i Trafiko-appen. Att växla upp när du kör. När bilen är körklar kan du börja träna på att växla upp till högre växlar. Du vill växla upp till 2:an så snart som möjligt eftersom 1:ans växel drar väldigt mycket bränsle och inte ger särskilt mycket fart.
För att växla upp så släpper du på gasen, trycker ner kopplingen och lägger i nästa växel. Därefter ger du lätt gas samtidigt som du släpper på kopplingen, precis som när du startar. Bilen är inte lika känslig för motorstopp när du ska växla upp, men ha ändå som mål att möta gas och koppling för att få en så behaglig körning som möjligt. När du ska accelerera, det vill säga snabbt komma upp i hastighet, kan det vara effektivt att hoppa växlar. Se vår video Hoppa växlar för att lära dig mer om det. Att växla ner när du kör. När du ska sakta in kan du försöka att motorbromsa. Släpp gasen, bromsa lätt och tryck ner kopplingen för att lägga i en lägre växel när varvtalet är runt 1300. Sen kan du släppa långsamt på kopplingen för att undvika att körningen blir ryckig. Upprepa tills du har kommit ner i önskad hastighet. Om du måste stanna hastigt behöver du inte växla ner. Då räcker det med att du trycker ner bromsen och kopplingen tills du stannat. Sen kan du antingen lägga i friläge, det vill säga ingen växel alls. Eller så lägger du i ettan och kör vidare igen.